Tack Erika för den presentationen. Ja, vi har hållit på med det här arbetet ett tag på Riksantikvarieämbetet. Ett ganska stort utvecklingsarbete kring kulturhistorisk värdering och urval. Och vi kommer slutföra det nu vid årsskiftet och det har mynnat ut i det vi kallar för en plattform för kulturhistorisk värdering och urval. Och vi kommer att då tillhandahålla eller presentera en ganska omfattande text och som vi kommer att lansera på olika sätt. Och flera av er som sitter här i rummet har ju varit delaktiga i det här arbetet på olika sätt. Det har varit jätteviktigt för oss, alla de inspelningar vi har fått. Och vi skickade också det här dokumentet på en ganska stor bred remiss under våren. Men jag tänker koppla samman det arbetet som vi har gjort med att värdera och välja ut kulturhistoriskt perspektiv med det vi pratar om här under den här konferensen med riskhantering. Men för att kunna göra det så tänkte jag först berätta i grova drag om så att säga, det grundläggande förhållningssättet då som den här plattformen innehåller och som vi beskriver. Och jag ska säga också att det här är en syntes på 20 minuter. Och när jag och en av mina kollegor brukar prata om det här så håller vi kanske på i 1,5 till 2 timmar. Så det här blir snabbvarianten. Men i vilket fall, de här viktiga utgångspunkterna. Ja, men det är det att det här är ett samlat förhållningssätt. Det är inte ett facit på företeelser som ska värderas och väljas. Det är inte en modell. Det handlar om att tydliggöra processen. Att det måste finnas en transparens och tydlighet i hur man har tänkt och varför. Att man, det får inte vara outtalat eller underförstått. Och det kanske låter som en självklarhet. Men så är det inte allt. Och jag kan bara gå till vår egen myndighet där ibland kommer fram argument som men så här har vi alltid gjort och så vidare. Och så i själva verket när man frågar vidare så finns ju tankarna där men man glömmer att kommunicera dem. Men det här handlar ju om en trovärdighetsfråga, men det handlar också om en lärandeperspektiv och ett generationsperspektiv. För hur ska de som kommer efter oss förstå hur vi tänkte om inte vi har varit tydliga med det? Det är det som är hela grejen med det här. Och därför så handlar det om då att tydliggöra, alltså klargöra och dokumentera de här olika processstegen. Och när vi väl har det klart för oss så kan vi också göra omvärderingar. Och det är ju den världen vi lever i. Det sker stora fysiska omdaningar i omvärlden men också hur vi ser på kulturarvet. Men det handlar ju också om en situationsanpassning. Alltså det finns inte en modell som fungerar för alla situationer. Och inom kulturarvsarbetet så hanterar vi väldigt olika sorters materia om jag ska uttrycka mig på det sättet. Det handlar om det breda landskapsperspektivet. Det kan handla om ett objekt, alltså en byggnad, en fornlämning. Och det handlar om föremål och föremålssamlingar. Det är jättemånga olika saker. Och då finns det kanske inte en modell, men däremot kan man ju då ha ett sånt här grundläggande förhållningssätt i botten när vi ger oss in i de här frågorna. Men kulturhistorisk värdering och urval är inte en egen isolerad ö, utan det är också någonting som sker inom ramen för allting annat som sker i samhället och alla processer som pågår. Och det finns väldigt många olika faktorer som på olika sätt påverkar arbetet med värdering och urval. Jag kommer strax tillbaka till dem. En annan viktig del i vår plattform är det här med begreppen och resonemangen kring begreppen och deras användning. Därför att de ord som vi väljer att använda har jättestor betydelse, speciellt om de är svårbegripliga eller mångtydiga. Och speciellt om mottagaren inte har kulturhistorisk kompetens. Jag kommer inte hinna gå in någonting på begreppen här idag. Och vi har inte uppfunnit hjulet på nytt. Det finns ju redan flera olika typer av vägledningar och policydokument. Och vi har ju Axel Lundebäcks kulturhistorisk värdering av bebyggelse. Vi har de internationella dokumenten, Burra Charter, Significance som redan har nämnts här. Vi har Conservation Principles och så vidare. Allt det här har ju varit jättebra inspirationskällor för oss när vi har jobbat vidare med de här frågorna. Och ett sånt här dokument är inte någonting som man fastslår en gång för alla, utan det är ett levande dokument. Så det handlar ju om att kunna uppdatera det vid behov och komma med nya versioner och så vidare. Och det är liksom vår avsikt på Riksantikvarieämbetet. Och också att ha någon typ av rutin för en sån här översyn, att folk ska kunna höra av sig med sånt som man inte tycker fungerar och så vidare.
Och vi har också en väldigt stor målgrupp för det här arbetet. Det är yrkesverksamma inom kulturarvsarbetet. Och det är väldigt många. Och många olika typer av organisationer och många olika typer av kompetenser. Men om vi går tillbaka till det här med att kulturhistorisk värdering och urval är en del i samhällets olika processer och skeenden. Och att det här med att det finns många olika faktorer som uttalat eller outtalat påverkar utfallet i en sån här process. Så handlar det om att medvetandegöra de här. Och vi, när vi höll på med det här, vi funderade fram och tillbaka och vi landade i en slags grov sortering eller en indelning i olika teman som vi då har valt att kalla för styrning, kunskap, anspråk och förändring. Och i det temat då som handlar om styrning, och nu vet jag faktiskt inte om ni ser vad som står, men det behöver ni inte se här, utan jag kommer snabbt att gå igenom de här olika temana. Ser ju helt enkelt så att här finns det faktorer som har en ganska avgörande betydelse för utfallet, och det är sådana basala saker som själva syftet med det uppdrag man har att göra och de organisatoriska ramarna och förutsättningarna, alltså vem har deltagit i arbetet, när är det gjort, hur lång tid har man haft på sig, har det varit speciella kriterier, hur ser beställningen ut och så vidare, som är väldigt viktigt att medvetandegöra och ha koll på. Det handlar också om olika typer av regelverk, alltså de lagstiftningar som vi har kopplat till vårt område. Och när det gäller statens arbete så handlar det om de kulturpolitiska målen och målen för kulturmiljöarbetet. Temat kunskap handlar ju om resonemang och förhållningssätt till olika typer av kunskap som redan finns om en företeelse. Oftast är det inte så att man börjar från noll. Och det kan handla om att få tag på tidigare utredningsrapporter eller utredningar och rapporter. Men det kan lika väl handla om att ta hänsyn till praktisk kunskap som finns. Det handlar om att det ska vara rätt kompetens och rätt sakkunskap för den fråga man har att hantera. Och att man måste vara tydlig med det. Och det handlar faktiskt också om att vara tydlig med om man saknar vissa kompetensområden i ett större arbete. Det kan också handla om att ta tillvara kunskap som finns hos ortsbefolkning. Temat anspråk handlar ju om påverkansfaktorer som rör olika intressen, krav och önskemål. Så att säga från andra utanför det här själva kulturhistoriska värderingsarbetet. Och det kan handla om att belysa olika aktörer och deras olika motiv. Det handlar om civilsamhället, hur har de kommit in i olika processer, hur har man beaktat deras synpunkter. Det kan handla om andra typer av värderingsmetoder, till exempel miljöekonomiska eller fastighetsekonomiska. Det kan handla om anspråk från andra politikområden, till exempel miljöpolitiken eller infrastrukturpolitiken. Förändringstemat. Syftet med det temat, det är ju att resonera kring förhållningssätt till förändring. Både i tid och i rum, på kort sikt, på lång sikt, direkta förändringar och indirekta förändringar och konsekvenser av det. Och också att alltså betydelsen av långsiktiga och framåtsyftande reflektioner när det gäller hur vi ser på det här med förändringar och konsekvenser av förändringar och hur kulturarv och kulturmiljö påverkas av dem. Och jag tänker att när det gäller riskhantering så kanske det här temat är extra intressant och viktigt att förhålla sig till. Och vad menar vi då med direkt och indirekt och kort sikt och lång sikt? Jag tänkte exemplifiera, för att om man tänker sig en förändring på kort sikt, en direkt förändring på kort sikt som man ganska lätt att förstå konsekvenserna av. Det är så att Vägverket ska göra en ny, rätta ut en vägsträckning och så ligger det några fornlämningar som blockerar det här. Och som man då behöver arkeologiskt undersöka och ta bort. Och sen bygger man eller rättar man ut den här vägen. Det är ju ett exempel på en direkt förändring på ganska kort sikt som är ganska lätt att överblicka och förstå hur det kommer att bli. Men säg att vi tar en mindre stad som har en liten stadskärna med mängder av småbutiker. Det är liksom ett aktivt liv, det händer en massa saker där.
Och sen så bestämmer sig kommunen för att etablera ett köpcenter utanför den här lilla stadskärnan. Och så finns alla livsmedelsbutiker, sporthandel, järnhandel och systembolag och apotek. Vad händer då med den här stadskärnan på sikt? På 10, 15, 20 års sikt? Försvinner de affärerna? Vad får det för konsekvenser för den kulturmiljön? Börjar till och med hus förfalla och så vidare? Och då tänkte vi att det är därför vi trycker på det här med förändring. Att det är ganska viktigt att ha med sig. Därför att förståelsen för förändringsprocessernas orsak och samband och konsekvenser har avgörande betydelse för hur man sedan väljer. Alltså vilka styrmedel man väljer eller vilka redskap man väljer för att förvalta och kommunicera och utveckla kulturarvet och kulturmiljön. Och genom att studera konsekvenser av tidigare förändringar i olika typer av situationer som kanske liknar den som du just har att hantera, så kan man också dra slutsatser om vilka förlopp som är mer sannolika än andra. Och man kan kanske få en uppfattning om vad som kan förväntas, och man skulle kunna pröva olika förändrings- och utvecklingsscenarier för att ha en beredskap för att liksom möta de här förändringarna och kanske sätta upp ett mål för vad man skulle vilja uppnå, vad som är önskvärt, och sen jobba mot de målen. Så att de idéer som vi har om förflutenhet och framtid, de påverkar utfallet i en sån här kulturhistorisk värderings- och urvalsprocess. Men om vi då går till själva den här processen, så handlar det om att sortera mellan olika typer av ställningstaganden som är väldigt olika till sin karaktär. Och jag tänkte gå igenom dem väldigt översiktligt här, och bli inte rädda när ni ser det där, men det blir väldigt mycket på en gång. Men jag föredrar att ta fram hela den här bilden på en gång så att ni får lite tid på er att smälta den. Och det här första momentet, det beskrivande momentet, handlar ju om att undersöka och beskriva en företeelse dels utifrån det fysiska och kanske immateriella informationsinnehållet, men dels också utifrån den präglande kulturhistoriska bakgrunden. Så det handlar om att inventera och registrera strukturer och beståndsdelar och hur de kopplar till olika skeenden och händelser för att avgöra företeelsens kulturhistoriska sammanhang och karaktärsdrag. Så enkelt uttryckt så handlar det om att svara på frågorna: vad är det som har hänt, vad finns och vad återspeglas? Alltså vilka uttryck hör ihop med vilka skeenden? Det analyserande momentet, som egentligen är själva värderingen, består då i att bedöma hur väl och i vilken grad den här kulturhistoriska bakgrunden speglas i de här uttrycken. Och det kan man göra utifrån några olika kriterier som handlar om möjlighet till kunskap och förståelse, alltså en slags informationspotential och en slags läsbarhetspotential. Det handlar om innehållets och egenskapernas fullständighet, och då handlar det om alltså vad finns kvar egentligen. Och kulturhistorisk relevans, alltså har det här företeelsen varit kännetecknande eller på annat sätt haft en viss betydelse i ett visst skeende. Så här handlar det om att besvara frågorna: vilka värden och vilka är de höga värdena? Det tredje momentet handlar om prioritering och planering. Och här handlar det om bedömning av eventuella hotbilder mot en företeelse eller alltså förutsättningar för bevarande och utveckling av de kulturhistoriska värdena. Så här bestämmer man vilka delar som man lyfter fram för vidare hantering eller vad man faktiskt väljer bort. Och då är det två frågor: vad krävs? Vad är möjligt? Det fjärde steget handlar om formella beslut och avgöranden om eventuella skyddsbestämmelser och resursfördelning, men också om former för och metoder för förvaltning och förmedling och uppföljning. Och här handlar det om att besvara frågorna: vad kan vi göra och hur ska vi göra det? Och det här ser ut som en ideal process. Men många gånger så går det ju inte alls till på det här sättet. Och många gånger så gör man de här ställningstagande på en och samma gång och i en annan ordning än det här som jag just har sagt. Och det kan vara helt okej. Det viktiga är ju att man skiljer på de här olika typerna av ställningstaganden så att inte processen blir grumlig. Och den här bilden, då har vi liksom lagt ihop de här påverkansfaktorerna med den här
momenten, processstegen. Och man kan väl säga att de här olika temana är ganska starkt kopplade till varsitt av de här olika processstegen. Men, och det är därför de är färgade på det här sättet då, med A som kopplat till styrning och B som kopplat till kunskap. Men så enkelt är det ju inte riktigt heller. Så man skulle kunna tänka sig den här bilden som ett kaleidoskop där man också så att säga, snurrar den här yttre ringen utanför den inre. För att det finns ju så att säga, påverkansfaktorer i alla de här temana som påverkar vad man sedan gör i de här olika stegen. Så, vad är då det sammanfattande budskapet när det gäller värdering och urval och när det gäller riskhantering? Ja, men det är ju att tydligt och begripligt beskriva och förklara vad som har kulturhistoriskt värde, på vilket sätt och varför. Och att sortera och dokumentera olika typer av ställningstaganden och verkligen skilja på värdering och prioritering. Och att hög risk är inte samma sak som högt värde. Och att man också redogör för vilka faktorer som har påverkat resultatet och på vilket sätt. Och att göra värderingar och prioriteringar innan någonting händer. För att det finns ingen poäng med att göra en riskhantering om man inte vet vilka värden som finns. Så att, och ta till exempel en brand i en kyrka och där räddningstjänsten kommer dit och kanske inte har en aning om vad det är som är det viktiga. Och vad händer? Jo, men antingen så tar de det som de bedömer är det viktigaste eller så tar de det som är närmast dörren. Så det bästa världen så är det inte slumpen som avgör vad som då räddas i en sån situation. Men när vi nu har koll på de här fyra olika momenten, det är också då som vi kan välja bort. Jag var inne på det för en liten stund sedan. För att det kan ju faktiskt vara så att vi har en företeelse, till exempel en byggnad eller en kyrka, som vi anser har ett väldigt högt kulturhistoriskt värde. Men det finns inga förvaltningsbetingelser. Alltså det finns inte någon eller några som har något som helst intresse av att ta hand om den här byggnaden eller kyrkan. Det finns inga pengar. Och då kanske ändå i slutändan handlar om att faktiskt välja bort den. Men då gör man det med det tydliga argumentet. Och är man tydlig med värdering och prioritering, och så kan man argumentera för att välja bort någonting, och det kanske är så att vi många gånger idag lite grann skyggar för att göra det, eller så sker det i tysthet. Men en annan aspekt att sortera våra ställningstaganden på det här sättet, det är ju också att man vet värdet av det som eventuellt går förlorat. Och det i sin tur kan ju vara betydelsefullt när man gör riskhantering i andra sammanhang. Därför att ibland är det så att de val vi gör blir ganska ödesdigra, därför vi får inte en chans till. Så att det finns egentligen inget facit när det gäller värdering och prioritering och riskhantering heller, därför att det är ju sammanhanget som avgör det du har att hantera i det enskilda fallet. Utan det viktiga är tydligheten i processen så att det alltid går att förstå hur man har tänkt och varför. Jag slutar där.